Men kan inte våldtas. Ska nu komma som en pjäs i Lilla Teatern. Det är ju en bok av Märta Tikkanen som skrivits redan i 1970-talet. Och nu är det första gången den kommer liksom på scen. Men jag tycker att Aihe är så jätteviktigt. För hur kan det vara viktigt ännu nu på 20-talet? Alltså man har skrivit det på 1970-talet och ännu är det viktigt och liksom ajankohtainen. Så varför är det så? Man skulle fråga det.